På vandring i Lindshammar. Det var ett bra tag sedan jag var här nere. Först har de ändrat på vandringsleden. Och den har ju blivit mycket bättre. Och det är två grindar där som gör att folk kan komma vidare. Över ängen nu där fåren betar. Här nere vid sjön. Ja, jag kollade på majälden. Det som var en gång. Undrar om vi kommer att få uppleva det igen. Att vi sjunger vårens välkomstsång, du sköna maj här. Det här är väl en rätt snygg vy. Lite mörkt blir det nog. Men visst är det vackert.